Hej och välkommen till dagens video. Idag så tänkte jag att vi skulle köra lite yoga tillsammans. Jag tänkte att vi skulle försöka köra ett litet vinyasa flow och känna att kroppen får komma till liv och vi bara känner att vi får röra på oss, sträcka ut kroppen och bara få vara. Är det så att du tycker att någon position är jobbig så försök bara att modifiera den. Jag försöker ge lite tips längs med vägen hur du kan modifiera din position. Men känner du att även det är för svårt för dig, försök att göra det som känns bäst i din kropp. Och gör aldrig någonting som gör ont. Stretcha dig lite så är det ingen fara, men gör det ont så backa ur positionen. Vi börjar direkt med att ställa oss upp i bergets position. Hitta din position. Sträck på ryggraden, stoppa in magen mot ryggraden. Stolt hållning, armarna längst med sidan, fötterna ihop, hälarna en liten bit ifrån varandra beroende på hur dina fötter är byggda. Och vi börjar med att sträcka upp händerna upp till taket. Låt handflatorna mötas. Och vi andas ut ner i det yogamattan, ner med händerna. Första stående framåtvändning idag. Du kan böja lite på ett ben i taget. Sträck ut höften lite. Sträck ut benen. Vi andas in. Halvstående framåtvändning. Händerna på knäna. Eller ner i mattan. Andas ut. Stående framåtvändning. Andas in. Kliv tillbaka till plankans position och pausa här en liten stund. Känn hur du har en stolt hållning. Försök att inte glida ner med rumpan eller upp med rumpan för mycket. Utan försök tänka dig som att kroppen ska vara rak. Gunga lite fram och tillbaka. Vi andas ut upp i sidplanka. Upp med höger hand mot himlen. För gärna blicken uppåt. Om det är svårt att hålla balansen, stoppa ner höger ben. Andas in, tillbaka till plankan. Andas ut, sidplanka andra sidan. Höger hand i mattan, vänster arm upp. Håll balansen. Andas in och andas ut tillbaka till plankans position och ner genom en fyrkedjig startposition. Andas in, uppåtgående hund eller kobra. Och vi andas ut på den första nedåtgående hund idag. Hitta din position, det gör ingenting om hälarna en bit upp från mattan eller ner i mattan. Trampa ut ett ben i taget. Vi andas in, sträcker upp höger ben i trebent hund. Andas ut, kliv fram med höger fot emellan händerna. Och kom in i ett lågt utfall. Händerna i mattan. Gunga lite fram och tillbaka och känn hur det stretchar ut. Andas in, upp med höger hand mot himlen. För blicken uppåt. Andas ut, händerna i mattan. Kliv tillbaka till plankans position. Fyrkedjig stavposition igen. Andas in, uppåtgående hund eller kobra. Och andas ut, nedåtgående hund. Vi andas in, upp med vänster fot, trebent hund. Andas ut, kliv fram med vänster fot. In i ett lågt utfall. Andas in. Upp med vänster hand mot himlen i en twist. Känner du stretchar rakt bakre ben. Och vi andas ut vänster hand i mattan. Tillbaka till plankans position. Fyrkedjig stavposition. Andas in. Uppåtgående hund. Eller kobra. Andas ut, nedåtgående hund. Tre andetag.
Andas nu in. Upp med höger ben. I trebent hund. Andas ut. Kli fram med höger ben. I ett lågt utfall. Kom sen upp med händerna mot taket. Håll balansen. Upp i ett högt utfall. Andas in. Andas ut. Öppna upp i krigare två. Se till att inte knät tippar ut till någon sida. 90 grader vinkel. Och bakre ben ska vara rakt. Sträck ut armarna. Och för blicken framåt. Andas in. Upp i stjärnans position. Och andas ut. Tillbaka till krigare två. Andas in, vinkla om stjärnan. Andas ut, krigare två. Andas in, stjärnan. Andas ut, krigare två. Andas in, andas ut, ner med båda händerna ner i mattan till ditt låga utfall. Kliv tillbaka till plankans position och genom en fyrkedjig startposition. Andas in, uppåtgående hund. Andas ut, nedåtgående hund. Om det går för snabbt, gör det som känns bra för dig. Pausa. Kanske ta det lite lugnare. Det gör ingenting om du missar någonting. Hoppa in där du kan hoppa in. Andas in, upp med vänster ben, trebent hund. Andas ut, kliv fram med vänster fot. Lågt utfall. Vi andas in, upp. Ett högt utfall. Hitta din position. Andas in. Andas ut, krigare två. Justera fötterna så att de står bra. Tänk på knät. Öppna upp höften åt sidan. Sträck ut armarna och för blicken över vänster arm. Vi andas in, stjärnan. Andas ut, krigare två. Andas in, stjärnan. Andas ut, krigare två. Andas in, stjärnan. Och andas ut, krigare två. Andas in, andas ut, händerna ner i mattan. Tillbaka till plankans position. Och genom en fyrkedjig startposition. Andas in, uppåtgående hund. Andas ut, nedåtgående hund. Om det blir för jobbigt så kan du alltid stoppa ner knäna i mattan. Tre andetag. Andas in. Andas ut, kliv eller hoppa framåt. Och ta dig in i en halvstående framåtvändning. Andas in och sträck ut kroppen. Andas ut, fäll ihop kroppen i en stående framåtvändning. Vi andas in, händerna hela vägen upp till himlen. Uppåtriktad hälsning. Andas ut, händerna mot hjärtat. Andas in, sträck upp händerna och sätt dig tillbaka i stolens position. För gärna blicken uppåt, om det är möjligt för dig. Se till att stoppa in magen och att svanskotan kommer neråt. Andas ut ner i mattan, stående framåtfällning. Andas in, halvstående framåtfällning. Andas ut, stående framåtfällning. Vi andas in, sträcker upp höger hand mot himlen och låter vänster hand vara kvar i mattan. Böj nu gärna lite på vänster ben. Känner du stretcha lite extra. Ner med höger hand i mattan, vi byter sida. Upp med vänster hand. Böj lite på höger ben. Sträck dig uppåt. Andas ut båda händerna i mattan.
Ta tag om armbågarna och gunga lite från sida till sida. Böj på benen. Stoppa ner händerna i mattan och börja sakta, sakta sätta dig neråt. Kom upp på tå och balansera lite. Håll balansen. Sträck på ryggraden. Om du kan så kan du släppa taget av mattan och börja komma upp och sätta dig och balansera på tå. Sätt händerna framför hjärtat. Andas in. Andas ut, sträck fram händerna framför dig och gunga bakåt på rumpan och kom in i båtens position. Andas. Sträck på ryggraden. Andas in. Andas ut i låg båt. Vi andas in, kommer upp i hög båt. Andas ut, låg båt. Andas in, båten. Andas ut, låg båt. Andas in, båten. Andas ut, låg båt. Sista, andas in, båt. Andas ut, låg båt. Håll. Slappna av. Låt dig få lägga dig ner. Böj på benen. Låt knäna få tippa över till höger sida. Och sedan till vänster sida. Låt dem tippa lite fram och tillbaka. Böj knäna och krama om dem. Gör dig själv till en liten boll och gunga lite på din ryggrad. Massera ut ryggen lite. Du kan ta tag om knäna och göra som cirklar med kroppen. Fram och tillbaka. Öppna upp knäna och stäng ihop knäna. Öppna upp knäna. Och stäng ihop knäna. Byt håll. Stäng ihop, ner och öppna. Och sträck nu ut benen. Ett ben i taget. Och lägg dig i vår sista position. Dödmansposition. Vår viloposition. Känn av din kropp. Efter det snabba vinyasa-passet fick du upp pulsen. Känner du utstretchen? Känner du att kroppen har fått jobbat? Hur känns det i dina delar av kroppen? Andas. Du får jättegärna ligga kvar i den här positionen ännu längre och låta din kropp bara få slappna av. Men måste du vidare så börja röra lite på fingrar och tår. Böj på benen och rulla över på ena sidan. Pausa här och bara tacka dig själv för att du gjorde det här passet. Hjälp sedan till med händerna för att ta dig upp till sittande. Ha jättegärna slutna ögon tills att du kommer upp till sittande. Eller så kan du fortsätta ha dem slutna. Du gör precis det som känns bäst för dig. Och när du känner dig redo sträcker vi upp händerna och låter handflatorna mötas. För dem till pannan. Försök bara tänka lätta, ljusa och kärleksfulla tankar ner till hjärtat. Och försök bara känna lätta, ljusa
och kärleksfulla känslor. Och till munnen. Försöka bara tala lätta, ljusa och kärleksfulla ord till dig och till andra. Namaste. Och tack för att du ville yoga med mig. Gilla jättegärna den här videon. Lämna en kommentar. Och skriv gärna ifall det är någon annan video som du vill att jag ska göra. Och tack igen för att just du har tittat.